Ja, då har vi hamnat på en Polaris Titan 800 Adventure. Det innebär att den är tvåsitsig. Med riktiga skydd för handtagen för passageraren och riktigt ryggstöd. Bakom där så hittar man ju naturligtvis en stor bagagebox. Man bara hoppas att den är standard på de här maskinerna. Det var lite lätt att plocka bort det här passagerarsätet. Det sitter bara ett... man klämmer in ett reglage bakom. Så lossar hela dynan inklusive handtag och vindskydd. Här sitter fotstöden till passageraren på rätt ställe. En riktigt bra sittställning på passageraren. Den här maskinen är ju tänkt att gå efter led. Men 50-mattan gör ju att den kan även ta sig i snön. Om man plockar bort passagerarsätet så är det ju som en arbetsmaskin. Här sitter det ju backspeglar. Yes, man är faktiskt bra i. Sitter infästad i konsolen, instrumentkonsolen. Och inte i rutan, inte karossen. De ser man jättebra i. Vi har en klar hög ruta som jag tycker gör sitt jobb också utan att vara all för blaffig. Styret brett som är på de flesta maskiner. Litet burkhandtag i mitten. Färgglada knappar till vänster på styret.